Alltså allvarligt talat, att skicka e-mail hit och dit hela tiden. Alltså, det går ju mycket fortare att ringa. Jag förstår inte varför man ska skicka e-mail hela tiden. Det är väldigt användbart att ha e-post. Hör här bara. Du har ju plats 54 i kön. Alltså, vem orkar med detta? Och sitta i telefonkö hela dagarna. Och faktum är att de flesta kundtjänster nås faktiskt allra bäst via e-post idag. Så att jag menar, sitta och vänta på telefon, sånt tar verkligen tid, Claes. Och att skaffa e-post är väldigt enkelt. Gå in på internet och välj någon av alla de e-posttjänster som finns, som till exempel Gmail. Eller så kan man kanske välja Outlook. Och där får du fylla i uppgifter och välja ditt användarnamn. Och då kan det vara så att just ditt namn kan vara upptaget. Du kanske heter Anna Andersson, gmail.com. Och då är det upptaget. Och då väljer du kanske istället att lägga till en siffra. Anna Andersson 67, gmail.com. Och när din adress nu är unik, då är det dags att välja lösenord. Och då är det extra viktigt att ha ett riktigt säkert lösenord. Minst 12 tecken. Och ett unikt ord, sätt ihop, blanda ihop lite olika ord så det blir ett konstigt ord men som ändå är lätt att komma ihåg. Som glad, virkad, hund, vante till exempel. Och använd inte det här lösenordet någon annanstans än på e-posten. Och det här är otroligt praktiskt. Du kan få beställa biljetter direkt skickade till din e-post. Du kan skicka till flera mottagare samtidigt, helt utan porto. Och allvarlig Claes, vore det inte lite praktiskt att få dina manus direkt till e-posten istället för att åka iväg och hämta dem? Ja, fast det skulle ju spara lite tid faktiskt. Jag menar, att få dem direkt i telefonen så... Ja, jag ska testa. Så. Det är ganska fort och lätt. Det är fascinerande, det är det verkligen. Vill du lära dig mer om e-post så finns det studieförbund och pensionärsföreningar som anordnar kurser. Eller så vänder du dig till DigiDelCenter som också kan hjälpa till. Lycka till!